då välkomnar vi Fredrik Wibart som är projektledare för Unika historiska Kalmar Öland och Claes Enemark som är vd på Historian. Ni ska tala om chatta med Gustav Vasa. Varsågoda. Ja, jag heter Fredrik Wibart och jag är anställd av Kalmar kommun och projektledare för ett projekt som heter Unika historiska Kalmar Öland. Det är ett samarbetsprojekt mellan olika aktörer i regionen som har kulturarvet i centrum. Och det geografiska området, det förstår ni nästan på namnet, det är Kalmar och Öland. Projektet sträcker sig över 3 år, från sommaren 2017 till sommaren 2020. Och jag började på det här projektet för ett år sedan ungefär, januari 2018. Det är totalt 9 offentliga aktörer som är med i styrgruppen och som också medfinansierar projektet. Och ni ser bild på de här. Det är 3 kommuner, Kalmar, Mörbylånga och Borgholm. Det är Länsstyrelsen, Region Kalmar län, Destination Kalmar, Linnéuniversitetet, Statens fastighetsverk och Kalmar läns museum. Så ni förstår att det är många viljor i den styrgruppen och många synpunkter som ska tillgodoses. När jag började på det här projektet så insåg jag att vi behövde lägga någon form av strategisk grund för att komma överens om det här. Så vi ägnade ungefär ett halvår till att lägga en plattform där vi enades om vilka målgrupper vi hade i fokus, vad vi skulle fokusera på och vad det egentligen var som vi ville berätta. För det var inte klart när det här projektet börjades. Och med den strategiska plattformen som grund så bestämde vi oss för att fokusera på en målgrupp som vi kallade för den aktiva barnfamiljen. Och den kunde vara både besökare men även befintliga invånare. Men det var för dem som vi fokuserade på det som vi skulle göra. Vi satte upp ett antal mål och ett av de målen det var att vi ville få den här målgruppen till att besöka fler historiska platser än vad de gjorde i dagsläget. För vi upptäckte att många av de här som kom till vår region, de besökte en historisk plats och sen satte de liksom check på den historiska upplevelsen och så var de ganska nöjda med det. Och vi kände att vi tyckte att det fanns så mycket mer som vi ville erbjuda och vi ville också få dem att få en fördjupad upplevelse när de kom till de här platserna. Vi skaffade oss en förståelse för den här målgruppen genom att göra ett antal djupintervjuer på plats. Vi besökte 3 platser, Borgholms slott, Kalmar slott och Ektorps borg på södra Öland, där vi intervjuade barnfamiljer som hade tagit sig dit för att fråga vad det var de egentligen ville ha för någonting och vad de var ute efter och vad de värdesatte i sin upplevelse. Och de intervjuerna de gav oss en del svar på det som vi sedermera gjorde. Många av de här efterlyste aktivitet. Man ville även ha inslag av fysisk aktivitet och någon form av interaktivitet. Det var också väldigt tydligt att man ville att barnen skulle stå i centrum för de här upplevelserna. Föräldrarna sa att om barnen tycker att det här är roligt så är jag nöjd också. Så barnens upplevelse var det som vi kände att vi skulle fokusera på. Konstigt nog så tyckte då målgruppen också att de saknade lättillgänglig information trots det informationssamhälle som vi lever i, men de kände att de inte riktigt visste vad de skulle få tag på den här informationen. Och det allra viktigaste var att man efterfrågade att levandegöra historien på de här platserna. Hitta berättelserna, få dem kopplade till både personer och till platser, och det var det som vi kände att det var det som stod i centrum för deras efterfrågan och som de saknade i dagsläget. Med utgångspunkt av det vi kom fram till i de här intervjuerna så genomförde vi sedan en innovationsupphandling. Och den var en del av projektet redan från början. Och den hade som mål då att hitta någon form av produkt med inslag av ny teknik som skulle kunna attrahera den målgrupp vi hade bestämt oss för. Innovationsupphandlingens syfte är också då att stimulera utveckling hos företag som finns lokalt och kanske att hitta nya lösningar som går att bygga vidare på. Och det som skiljer från en traditionell upphandling så är det att man gör inte en reguljär beställning när man säger att det här är vad vi vill ha, utan man beskriver ett behov och de mål som man strävar efter. Och sen är det egentligen upp till leverantören att komma och föreslå en lösning. Så man har ingen aning om vad det är man beställer när man gör en innovationsupphandling, vilket till en början kändes ganska jobbigt, men så småningom blev ganska spännande.
Det var den första innovationsupphandlingen som gjordes i Kalmar kommun, så vi hade inte så mycket att gå på. Men vi gjorde lite research i Karlskrona kommun där man hade genomfört såna här. Och de hjälpte oss lite då med hur vi skulle lysa ut de här, vad vi skulle ha för bedömningskriterier och hur vi skulle rama in de sakerna som vi ville skulle vara med i själva urvalsprocessen. Men det gjorde också, i och med att det var den första, att vi fick ett väldigt stort intresse både externt och internt. Det var många som var intresserade och ville vara med på den här resan. Och själva processen för den här innovationsupphandlingen, den gick till på det viset att vi gjorde en riktad inbjudan till 22 stycken företag. En del hade visat intresse för projektet tidigare och varit inblandade på något vis. Andra letade vi faktiskt aktivt upp då, bland annat genom Kalmar Science Park som är ett inkubationscenter för IT-företag i en startup-fas kan man säga. Sen bjöd vi in de här 22 företagen till en presentation gemensamt på plats i Kalmar. Och så fick de en vecka på sig att komma med en grov idéskiss. Och det fick de ingenting betalt för, men de skulle komma med en skiss eller en idé nedtecknad på en A4-sida max. Och av de här 22 så fick vi in 12 stycken idéförslag, vilket vi tyckte var ganska bra. Vi hade sagt att allt över 3 var bra. Och då kom det 12 stycken med väldigt olika inriktning. Här var de som ville använda AR-teknik, de som ville använda VR-teknik. Det fanns appkonstruktioner och en massa andra lösningar. Vi hade gjort i ordning ett antal bedömningskriterier där nytänkande och innovationshöjden var viktiga parametrar. Och så valde vi ut 3 stycken företag i den här första utvärderingsprocessen. Och de fick 8 veckor på sig att producera någon form av prototyp för det som de ville göra. Och för det fick de 30 000 kronor. Vi hade en ny utvärderingsprocess sen, och då så småningom så valde vi ut en av de här idéerna. Och för den idén så fanns det då en budget på 400 000 kronor att utveckla den här slutprodukten. Och som av en slump så har jag det vinnande företagets representant stående här. Claes Enemark, som nu kommer att berätta om idén Talk with History. En app där man kommunicerar med historiska personer. Ja, hela upp, jag heter Claes Enemark och jobbar nu på ett företag som heter Knowing Company. Det är ett resultat av den här innovationsupphandlingen som företaget finns. Vår affärsidé är att vi får maskiner att veta vad de ska säga när man pratar med dem. Och det vi pitchade för Fredrik och hans team var ju en app där man kan chatta med historiska personer via artificiell intelligens. Och det har nu blivit en produkt som heter iStorian, som är en app där man kan skicka meddelanden och få svar med de här fiktiva historiska karaktärerna. Och det är också ett publiceringsverktyg där man kan skapa de här karaktärerna och designa dialogen som man sen kan interagera mot. Så att det blev just en meddelande app var för att vi trodde att det skapade ett speciellt stort värde för just det här projektet. Och det är en meddelande app precis som andra meddelande appar som WhatsApp eller Messenger. Med den skillnaden att man kan bara prata med de här historiska karaktärerna när man är på plats. Så här till exempel har vi åkt till Eketorps borg som ligger på södra Öland och inleder ett samtal med soldat Inge som lever på 1170. Och vi kan ställa precis vilka frågor som helst eller välja någon fråga som vi vet att Inge tycker om att svara på för att starta en dialog. Och nu börjar vi chatta med Inge som befinner sig just nu fast för länge sedan. Och Inge svarar på frågorna. Han ger oss också lite tips om hur dialogen kan fortsätta. Som att det finns olika snitslade banor för hur dialogen fungerar på ett bra sätt. Men vi behöver inte gå någon snitslad bana. Vi kan ställa vilka frågor som helst. Och Inge behöver inte heller svara på våra frågor. Han har också en egen agenda för vad han vill prata om. Så i det här fallet så händer någonting för Inge. Det är några som kommer och han är tvungen att berätta det för oss. Och också fråga oss om råd vad han ska göra. Och vi kan hjälpa honom. Och så finns det då ett antal samtalsämnen som Inge tycker om att samtala om. Och alla andra saker som han inte tycker om eller inte kan samtala om har vi olika sätt att avleda och få historien att gå vidare. Så Inge kan till exempel tipsa oss om vad han vill prata om.
men vi kan också, som i det här fallet när jag åker till Eketorp, så gör jag det bara för att jag är väldigt intresserad av ost. Och så därför vill jag fråga om man kan någonting om ost, vilket är helt konstigt, för han kan ju ingenting om ost naturligtvis. Men då har vi olika typer av tricks och avledningsmanöver som gör att vi kan fortsätta i dialogen och få historien att gå vidare. Som nu händer någonting annat, han måste gå till några ryttare och fråga vad som händer till exempel. Så vi baserar den här teknologin på artificiell intelligens och språkförståelse, men vi var tvungna att uppfinna någonting nytt, för att vi märkte att den här traditionella chatbotstekniken som ni kanske aldrig varit i kontakt med inte riktigt räcker för att skapa det här. För det här är ju ingenting som har ett specifikt ändamål. Vi vill inte veta banksaldot eller beställa en resa eller något sånt. Vi vill kunna samtala med olika saker, och vi vill samtala med personligheter som har olika agendor och kan samtala om växande samtalsämnen och också olika typer av tics eller tricks för sig. Och också alltid kunna avleda och ge svar på tal. Någonting som också vi tycker är väldigt spännande är att vi utvecklat en plattform där de här karaktärerna kan dela kunskap med varandra. Så att till exempel alla som bodde på en speciell plats har kunskap på den platsen. Och alla som levde på ett visst århundrade har kunskap om det. Så att man kan bygga ganska komplexa karaktärer genom att bygga ihop olika kunskapspaket. Och sen lägga en personlighet ovanpå det som gör att man får en känsla av att man pratar med en specifik person. Och vi insåg att det är själva kvaliteten i dialogen som är det viktiga för att få besökaren intresserad och stanna kvar och ställa frågor och också interagera med den här historiska karaktären. Så vi har lagt väldigt mycket tid på det. Som jag nämnde så har karaktären en egen agenda, och vi har också interaktiva berättelser. Men vi har också lagt in så att den här karaktären ger användaren olika uppdrag. Till exempel så vill Hermina von Krusenstjerna veta vad som står på hennes gravsten i nutid. Och Gustav Vasa vill ju veta om någon kommer ihåg honom förstås. Så då kan användaren få de här uppdragen och fullfölja dem. Så finns det också olika typer av spelifiering och gamification i det här som man kan lägga in. Just nu så fungerar ju den här bara när man är på platsen. Och vi har gjort en textbaserad för att vi trodde att det skapade störst värde i det här projektet. Och sen har vi då också skapat, kanske lagt mest tid på att skapa det här publiceringsverktyget där ni kan skapa en karaktär, en historisk karaktär, och designa olika samtalsämnen och instruera AI för hur dialogen ska gå till och lägga upp de här berättelserna och de här uppdragen som sen användaren kan interagera mot i en app till exempel. Mm. Och då är det så att vår styrgrupp i projektet valde då tillsammans ut de 6 platser som vi ville prioritera. Det var vad vi kände att pengarna räckte till då. Och på varje plats finns det 2 personer som man då kan välja med. Så de platserna, det är Borgholms slott och Himmelsberga i Borgholms kommun. I Mörbylånga kommun så är det Ektorpsborg och Mysingehög med världsarvet Södra Öland. Och i Kalmar så är det Kalmar slott och Krusenstjernska gården. Och de platserna var då till för att dels att det finns en viss besöksström till de här platserna, men också för att de representerar olika tidsepoker och olika typer av platser. Sen valde vi ut 2 personer på varje plats, och där fick då platsägarna vara med och påverka det urvalet, samtidigt som vi strävade efter att få en hyggligt bred representation då i ålder, genus, samhällsställning och tidsepoker. Så när vi slutligen enades kring de här 12 personerna, varav ni ser 4 stycken här, så är det allt från kungar på stormaktstiden, en fattig änka på 1800-talet, en flicka som lever i Fornborg på 400-talet, 2 spöken och faktiskt en livslevande lantbrukare på Södra Öland. När vi sen hade valt ut de här karaktärerna och bestämt oss för platserna, så gjorde vi en insamling av underlag. Vad är det vi ska samla in för faktaunderlag för de här? Då vände vi oss till skolbarn i årskurs 2, 5 och 8 i Kalmarskolor. Och sen gick vi ut och så berättade vi om de här personerna. Och så frågade vi dem, vad är det som ni skulle vilja veta om de här personerna? Med det som underlag så fick vi ett frågebatteri på mellan 100 och 200 frågor per person. Och de svaren på det sen fick de ansvariga för platserna samla in. Så de samlade in så att säga, svaren på de här frågorna som vi ställde. Vi sammanställde dem i projektet för att skapa likvärdighet. Och när det var klart så skickade vi allting till Kalmar läns museum för en historisk granskning.
Den kompletterade vi med en berättelse och ett uppdrag som Claes berättade om innan på varje plats. Det finns alltså en uppgift som man blir uppmanad att lösa av den här personen som avslutar själva dialogen. Marknadsföringen av det här projektet sker främst genom skyltar som finns på de här platserna. Vi har också tagit fram tryckt material. Vi har fått ganska bra respons på de här turist- och sommartidningarna som skriver artiklar om projektet. Vi kommer att använda sociala medier för en kampanj och appen kommer också ha en delningsfunktion där man kan dela med sig om att man har varit med om det. Men vi inser också att första året nu är en testperiod. Den här ska vara klar till sommaren och vi kommer säkert lära oss jättemycket under sommaren. Inte minst av våra misstag. Och det här med att lära sig är en del av utvecklingen nu. Att vi under testfasen, när man provar appen, så kan man också ge respons direkt i dialogen för vad som fungerar bra och dåligt. Som sen dyker upp i publiceringsverktyget så att vi direkt kan lära AI att göra en bättre dialog. Så det har ju förstått varit en fantastisk att få göra den här appen. Det har ju varit en dröm för mig sedan jag var liten att skapa någonting sånt här. Och nu när vi har det så vill vi gå vidare och hitta fler pilotkunder att utveckla fler funktioner med för att senare under nästa år skapa en plattform där vem som helst kan skapa en historisk karaktär och göra den tillgänglig för sina besökare. Och de här funktionerna som vi vill utveckla, det kan ju vara precis vad som helst, men det är till exempel att vi kan kommunicera på massa olika språk naturligtvis. Att vi kan använda talsyntes och taligenkänning och röstsyntes. Så man kan använda verbalt, kommunicera med de här karaktärerna. Att man kan mata in dem i videosamtal eller augmented reality till exempel. Och massa andra saker. Och en av mina favoriter själv, min dröm, det är att kunna gå in i ett rum och kunna prata med en person som har befunnit sig i samma rum för länge sedan. Och ha en dialog med den personen bara rakt ut i luften. Det ska jag tycka vara helt fantastiskt. I ett tornrum någonstans på Kalmar slott kanske. Så om ni är intresserade av den här applikationen så ska jag bara vilja uppmana er att gå, skriv in historien.com och skriv in i e-postadress så kommer ni få en inbjudan att prova att prata med Gustav Vasa i några veckor. Och därmed tackar vi för oss. Vill ni vänta mer så kan ni vända er till Claes eller till mig idag eller gå in på historiens hemsida eller så kan ni ladda ner appen och fråga Gustav Vasa. Tack! Tack. Så jättemycket. Det finns någon minut över för frågor. Har vi någon sådan? Uppe på läktaren. Ja, det hade vi naturligtvis, samtidigt som det är 12 personer. Så att vi har ju ett begränsat antal karaktärer att röra oss med. Men det, en viktig del i valet av de personerna var ju att det skulle representera både ålder, genus, tidsepoker och olika samhällsställning, som jag sa innan. Så att det fanns med. Sen är det klart att med 12 karaktärer så kommer inte alla att bli tillgodosedda, alla önskemål. Men vår förhoppning är ju också att vi ska kunna bygga ut det här framöver så att det kommer att vara fler platser och fler personer. Speaking Memories som är på historiska nu om jag kommer ihåg rätt har ju också en liknande funktion där man kan prata med en människa. Har ni tittat på det och jämfört, är de likna på något sätt eller hur skiljer de sig? Det är väl som jag förstår inspelade filmsekvenser som man får som svar till sin fråga. Så det är ju lite annorlunda teknologi som vi bygger upp svaren helt och hållet utifrån ett informationsmaterial som sen AI interagerar mot. Så och gestalta karaktären utifrån hur man har konfigurerat appen eller det här publiceringsverktyget. Så man behöver inte ha riktiga personer som man interagerar mot utan helt fiktiva. Vi har ju en agenda som vi vill berätta så det är ju bestämt vilka frågor vi vill lyfta. Men vi har ju inga färdiga svar. Eller det finns inte ett svar utan det finns kanske 200 svar då, som kan komma i olika följd beroende på hur frågorna ställs och i vilken ordning de kommer.
Nu är jag ingen kännare av AI på något sätt, men jag har förstått att det finns både så att säga supervised och unsupervised AI. Och det här är väl då att ni har tränat maskinerna med speciellt urval. Skulle man kunna tänka sig att man också gjorde en sån oövervakad eller unsupervised? Ja, jo, precis. Jo, vi har börjat ett samarbete med Linnéuniversitetet till exempel att skapa sån typ av förståelse och sånt material som inte bara använder AI för att förstå språket utan också för att förstå flödet och dialogen och dra egna slutsatser. Och att man har många som tränar den då på det sättet. Så det är någonting vi hoppas vi kan fortsätta med. Ja, det låter jättespännande. Ja. Se fram emot fortsättningen. Ja, tack så jättemycket. Ja, tack. Vi ska få en choklad. Tack så mycket. Tack.